En sann historia från 165. Vakna upp, dags att mata sig med braj. Han rullar upp, alla inte längre att vara arg. Skulder på hjärnan, stängde av sin lur. Folk vill ha tag i han, snart var det hans tur. Snabb ragga dusch, på med skorna. Ingen kunde låna flush, ingen ville tro han. För att starta veckan drog han ut för att hämta. Men utanför hans port var det tre som väntade. Han sprang upp igen och snubblade på trappan. Helt blodig hoppade han ner på gräsmattan. Från balkongen, och stukade foten. Haltade iväg och sprang på baksidan av porten. Bil började slira, han började grina. Mot skogen där, ingen bil kan glida. Springa, springa, där är han tänkte. Nu fick han jagen av ett baseballträ som glänste. Han fick eld i ärslet och såg en buss. Sprang fett snabbt och hoppade på, vilken rush. Grabbarna drog tillbaks till sin bil och började jaga. Svettigt som fan, det var inte slut på sagan. Nästa hållplats, kände orden som godnatt. Många skulle av, så de som jagade kom i fatt. Och drog in längst fram och började spana. Han började ana och saker började klarna. Han smög längst bak, tryckte på stopp och drog. Med tre hack i här sprang han mot en ny skog. Men de la krokben, han skrapade upp sin kropp. Med slag och baseballträ sa det bara smock och dock. Helt kalla, ryckte hans kedja medan han låg och hoppades att han fick leva. Alla hans grejer var det deras tur att tjåla. Ger du mig i leken så får du leken tåla. Du jagad, men vet ej jag vem. Det är ditt fel, dra snabbt från ditt hem. Du bröt alla lagar och golade sen. En sann historia från 165. Du jagad, men vet ej jag vem. Det är ditt fel, dra snabbt från ditt hem. Du bröt alla lagar och golade sen. En sann historia från 165. Kapitel 2, en annan historia. Färskingen som var tvungen att gola. Han kände stressen, hörde ringklockan plinga. Tog luren snabbt, 112 ville han ringa. Var god rej, vi har många samtal före. Fattar de inte det, snart dags för döden. Han tog bakvägen ut snabbt för att fly. Svettig sprang han, mådde keft och ville spring. Vad ska man göra när man bryter största regeln? Spring fort, men du vet att de får segern. Över torget, upp för backen. Kallaren var jagad av platten. In i en port, upp för en trappa. Ringade på alla, snubblade på en matta. En gammal man öppnade, han kröp genom dörren och låste sig snabbt fast. Noji blev gubben och frågade: vad händer? Vad har du gjort? En sån här värsting som varit ute och snott. Och käften gubbjävel, ring efter polis. De kommer när som helst, fattar det är kris. En yxa genom dörren, nu var det kört. Några steg in och såg till att blodet flöt. Det är så det är om du snackar i Solna. Är du med i leken så får du leken tåla.